Hej och välkomna till LinkedIn-nyheterna. Idag ska vi prata om något som drabbar oss alla, nämligen LinkedIn-profilbilder och CV-bilder. Alltså jag är inte bra, jag känner mig så... Hej och välkomna till LinkedIn-nyheterna. Vi är här. Alltså, okej. Okay. Hej och välkomna till LinkedIn i hyte. Vad händer? Vadå, ska du alltså spruta vatten när vi är här? Spelar in nu? Ja, det spelar in. Så vi väntar på dig. Men, oj, okej. Okay. Jag kan inte. Hej och välkomna till LinkedIn-nyheter. Forskning visar att LinkedIn skickar signaler om... Nej, förlåt. Det är innan någon... jag ens har presenterat dig. Ja, precis. Kommer du ihåg dem? Nej. Mm. Okej. Okay. Hej och välkomna... Hej och välkomna till LinkedIn-nyheterna. Det här är senaste nytt. Så, men här har vi forskaren. Jaha, men skulle jag inte prata om IT? Ja, det kan du göra. Det blir mycket klippningar. Barnprogramledare kan se ut så här. Skulle jag säga det? Mm. Här är någon som har sökt jobb på amerikanska ambassaden. Och barnprogramsledare och smullibumpa. Jag sa väl det. Det blir omöjligt att klippa det här. Vi måste ha en flow. Det här är inget att vara nervös över, jag vet det. Men det är... Jag vet, men det kommer. Ja. Komna, det här är LinkedIn-nyheterna, senaste nytt. Alltså det tar stopp.